Tjena allihop, jag är tillbaka igen. Den här gången blir det en svensk video. Och vi ska idag utforska Mistfall, det nya området som släpptes i går till Star Stable. Jag tror det är den största uppdateringen det här året. Det är vad de säger åtminstone. Vi ska se hur säkert de är på det. Och till att börja med så kanske man ska ta sig dit. Vad var det nu? Vi hade jurist, ja. Jag har gjort några uppdrag nu till det här. Man måste göra vissa uppdrag för att kunna komma in i området. För jag kan visa er hur området ser ut nu. Jag kan bara inte minnas vad jag hade uppdragshållarna. Eller vad man ska kalla dem, uppdragshållarna. Tillgängliga vid... Jaha! Rövlejat! Ja, så det var hon som stod... Okej, då vet jag det. Jag kan väl först... Jag vill gärna inte spoila så mycket på hur man kommer dit. Jag vill mest visa området, så jag klipper nog bort när... Oj! Jag klipper nog bort när jag gör uppdragen så att vi inte behöver... Så vi behöver inte spoila det. Om jag bara kan ta mig till området. För det är ju ingen spoiling att visa området. Det är ju... Ni kommer ändå se det, så jag menar varför inte visa det. Inte för att hålla mig in på den här videon så vill ni nog säkert se hur Mistfall ser ut. Så jag antar ju att ni inte blir sura på mig om jag spoilar något för er. Men när jag har sagt det så kanske jag borde spoila uppdragen. Där har vi det, det grå eller bruna området här. Det är Mistfalls ingång. Och för tillfället så har vi några trevliga herrar här. Jag vill in i Mistfall. Förbjudet att passera, det är farligt här. Dangerous my middle name. Okej. Tillåt mig bara att göra en grej. Jag är tillbaka om någon sekund. Där. Jag fick bara byta min makrouppsättning så jag kan ha knappkontroller för allt det där. Det är... Jag är så van vid så jag kan inte jobba utan. Här någonstans ska vi ha ett uppdrag nu. Här uppe har vi det. Och by the way, vargarna har fått en ny look. Rätt snygg om jag får säga det själv. Jag gillar den. Nu kan jag inte backa. Lite framöver. Där. Så där ser vi det. Faktiskt riktigt snyggt. Och sen har vi här, vad ska vi se, vad kan hon heta? Hon heter så mycket som Rania Varanger. Rania Rania Varanger. Det säger jag, ja. Om jag är osäker så tar jag alltid det engelska. Var jag nu tillbaka och låter som att jag är sugna på lite hästkött. Inte bra. Litar du på mig? Dillinger och jag ska se till att få undan några av vargarna. Det är mindre aggressiva om flocken delas upp. Rid så fort du kan upp till Vergrove. Inte heller de här vargarna kommer att våga sig in i staden. Vi fångar upp dig på andra sidan av din mormors mur. Och berätta inte för någon om vargarna. Det kommer att återvända hem så snart jag har förstått att jag missat sin måltid. Det skulle krossa mitt hjärta om det skickade jägare på dem på grund av detta missförstånd. Är du beredd, Maggie? Ja! So, it's a race you want, I... Well, I'll give you a race for your money. Vi träffas uppe i färgav! Jag har bara sett en Indiana Jones-film och jag tyckte inte om den, men jag gillar theme. John Williams är bra musiker. Han har gjort många bra intros. Men bara åker jag iväg här. Vi ska upp till Fairgrove, så skynda på! Ja, vad finns det att säga?
Jag har inte så mycket i allmänhet att säga än så länge. Jag har inte kommit in i förgrunden, obviously, så har inte mycket att kommentera på den fronten. Och här så bara gör vi en massa uppdrag, så jag hoppas att uppdraget när jag att när jag får komma in i Fargrove, eller när jag säger Fargrove, Mistfall, jag hoppas att det kommer rätt snart, för annars kan vi sitta här jättelänge och bara göra en massa uppdrag och grejer, och då kommer jag behöva klippa så mycket film. Jag vill inte behöva det. Maggie, du är tillbaka, men var är mitt barnbarn? Q, man of the hour, rather girl of the hour. Jag kan också säga en sak om hon här, Vanja. Hon är blind. Så. Hej mamma, du är väl inte orolig för mig? Jag sa ju att du ska, jag sa ju att du ska lita på mig. Vanja, vad var det jag sa, Maggie? Är inte min dotter speciell? She's special, all right. Berätta vad som hände. Prata med den mystiska doktor Oplett. Vi har doktor Irene, vad ska vi med Oplett till? Det där är inget. Jag åkade bara trilla av för att en traktor skrämde Dillinger. Jag tappade min käpp, men Maggie har hittat den åt mig. Ja, okej. Okay. Ja, men låt då doktorn ta en titt på dig ändå. Hej. Mormor, du rör dig för mycket. Bättre att ta det säkra före det osäkra. Nåja, hon är så frisk som man kan bli. Din häst har några rivsår på benet. Det ser nästan ut som klösmärken. Haha, ja. Det måste vara det där tisslarna vi sprang in. Vi sprang in på vägen hit. Stora spetsiga taggar. Hej, ja. När de drar den musiken, det brukar inte vara bra. Gud, mystisk snygg. Him again. Okej, det där är ju bara what's his name i en disguise. Eller förklädnad. Okej, kan jag få sparka skiten ur han? Det är det ju, Rania. Din mamma och din stad har varit jätteoroliga för dig. Doktor Oplett, vad gör du? Jag trodde vad du var tydlig. Ingen får lämna Dundel för en karantän upphävs. Ställ inte till med några problem nu. Följ med mig. Karantän! Jag ska vara där att vara borta från fröken Anja om du inte också vill bli sjuk. Flytta på dig, fröken. Det har ingenting med dig att göra. Prata med gruppen. Dundel står i karantän. Ingen får lämna förrän vi har ett klart tecken igen. Karantän? Är det så? Då kanske ni borde sätta upp skyltar med blindskrift. Det visste jag inte, doktorn. Din oförskämda lilla... Janoja. Om du följer med mig ska jag ta dig tillbaka till din mamma. På vems ord? Ursäkta mig. På vems ord försöker du ta min dotter? Vill du nu under Dundels kommunfullmäktige? Ditt barnbarn är en hälsorisk för denna plats. Hon är väldigt sjuk. I believe it when I see it. Om den här flickan är sjuk så är jag drottning av England. Vad är det för... Ja, så här säger man det. Om den här flickan är sjuk så är jag drottning av England. Vad är det för slag så kallad sjukdom, doktor Oplett? Vad var det? Det är en ny sjukdom, som smittkoppor, men mindre dålig. Den är väldigt smittsam. Patogenfaktor 5. Jag tänker inte låta mig ifrågasättas av en fjuttig veterinär. Nähä, okej. Då ska jag tala om för dig att jag är certifierad doktor och jag arbetar som akutläkare i Jovik City under 10 år innan jag gick över till veterinärmedicin. Var studerade du någonstans? Behåll flickan. Vi är nästan klara med tömningen. Jag menar, vi har nästan fått stopp på sjukdomen. Håll bara borta från Dundel och Mistfall tills karantänen lyfts. Annars. Han var rätt intressant. Inte för att tala om, han var så falsk, så... Ja, jag vet inte vad. Bye bye! Är det bara jag som tycker att det är något skumt med Dr. Oplett? You think? Vad menar jag? Jaha. Är han borta? Och den där Dr. Oplett har varit till bekymmer. Har bara varit till bekymmer. Jag antar att du vill veta vad karantänen handlar om. Vill vi inte alla? Kär Ronja, vad har du nu trasslat in dig? En karantän? Hur är det då med din mamma? Vad händer? Jag vet inte, mormor.
De där människorna kom till Dundel och sa att vårt vatten inte är säkert. Jag vet att det inte kan stämma. Vår källa har det renaste vattnet i Jorvik. Gumman, jag vet att du är modig, men om doktorn säger att det är farligt... Att det är farligt för dig att gå. Jag vet, mamma, men jag kunde bara inte missa vårt besök. Och jag tog med den här till dig. Hjortronsylt. Det läcker lite. Hoppsan, det måste ha blivit mosade när jag ramlade. Massa, nu ska vi bara spola förbi det, nu ska jag fortsätta läsa. Jag har svårt att säga att vi spolar förbi det. Jag håller någon årliga någonsin sett. Jag håller med. Något som inte stämmer där. Jag vet inte hur mycket nysning och damm och sånt där. Kan jag mamma? Gärna nu terpet. Wow, det var vad så. Nej, kan man säga det, nej. Jag har känslan att hon gillar ett äventyr. You bet your ass on that boy. Och så någon liten. Och så... Of course we do. Joho! Kan vi dra tillbaka nu? Kommer det mitt kortaste besök någonsin? Var det bara fucking in? Ja, på det. Keppen på fan, det är det. Nej men, vildhästarna. Okej, det här låter roligt. Vi har vildhästar också. Så nu kör vi på. Jag behöver ingen barn. Bla bla bla. Om du måste följa mina lever. Keppen på fan, va? Nej, tack. Vad var det där, David? Det är min kärna. Jag måste vara svårt. Hela öppen. Det var någonting. Voila. Så, jag ska göra vad? Jag antar. Ja, och sen har vi det där julfireriet också. Ensam för använd hjortronsylt. Använd där. Då är det då kom du. Jag ser det. Då väntar han igen. Och vi har ju min favorit. Så jag fick någon som sa att endast GD till att placera på grund av karantänen. Här har du. Visa bara den här tillarbeten när vi vägspelar. Yes, nu har vi tillgång till stället. I bet. Nej, du måste säga det, nej. Jag håller med. Jag hade också varit lite så skeptisk om jag skulle rida med en blind. Men jag skulle inte försöka nedgradera dem på något sätt av att... Okej, nu vet jag att det där nog inte var intentional. Kan det ha varit något av en nedgradering, kan man ha sett det som. Om du träffar fel personer. Jag har själv fått kommentarer som man har kunnat ta som både det ena med det fjärde. Så kan man få blicka ut över hela mistfasen, så har vi inte den hatten igen. Nu kör vi hårt här. Yeah-hoy! Till mistfas. Vad säger ni? Ska vi komponera en liten låt? Vi rider till Mistfar. Nu ska vi se vad vi kan hitta där. Nej. Varför har jag en känsla av att det... Någon redan har använt den. Vi får komma på ett nytt bit. Ge mig en sekund. Vi rider till Mistfar. För att se vad vi kan hitta i detta nyfunna land. Våra beatbox är utmattande för lungorna. Vägspärren ligger precis här. You don't say. Jag kunde ha missat den. Nu hör du på mig, mister. Jag har varit under karantän. Ja, det är skit jag fullständigt i.
Använd papyrusrulle var det. Tillstånd. Får jag se. Allt verkar vara i sin ordning. Doktor kan jag förstå. Men jag förstår inte varför du skickar ett par tonårstjejer i karantän så. Men han går väl inte med. Jag känner att jag har något spel här. Vänta lite. Varför de skickar in i en karantän så. Nej, jag vill inte göra den referensen. Det spelet avskyr alldeles för mycket. Vägspärren är lyft och vi kan åka in. Dags för awesomeness. Men att vi skulle göra det här. Att ta sig från det är lättare att ni inte ens behöver få en fighter. För bara vägen så är vi öppen om. Nu drar vi hårt. Nu så är vi på väg till det fräckaste stället och troligtvis mitt nya hemstall. Jag menar, varför inte sätta sitt nya hemstall i ett sånt här fräckt place? Okej. Siri. Vänta, Burks passar. Vad var det där? Bara för att göra extra spänning så, vad sa vi här? Burks passar. En naturens stig som sammanbinder sig med skogarna i Mistfall. Så, nu tar vi bort allt crap som kan distrahera. Wow. Bara nu, där ser ju det här riktigt vackert ut. Lite overkill att köra det här spelet på 1000 GTX 1080-kort, men ja. Okej, wow. Nej! Det första som händer är att man ramlar ner. Okej. Oh, kan man komma upp dit också? Kan man komma upp? Vad säger kartan? Do they? Eventuellt så kan vi inte komma upp dit. Fast vi kan nog komma en bit. Vänta, Dundel, Fargrove, Jorvik City. Alltså, vad jag hoppas att de släpper Jorvik City också. Jag rider upp hit. Jag vet inte om det är rätt, men jag rider upp hit. Nej, det var rätt. Det var upp till Dundel. Dundel. Så nu är vi i Burks passage. Burks... Okej, det var fel. Det var till Burks lantgård. Hej, fina hålar. Wow. How did you do it? Dålej, det här var ju snyggt. Kan jag få den här gården? Den här var jättevacker, jag vill bo här. Och sen har vi buskar och grejer och... Apparently ingen guldstjärna. Jag hoppas att man är en guldstjärna där, att man bara gav den. Men... Jag känner någon bättre än det. Lite light rays och sådana grejer bakom huset där. Vi utforskar bak... Alltså kolla vilken detaljrikhet husen har fått. Det är samma som... Ja, de använder Fargrove-modellerna men modifierar dem. I don't mind. Bygg på ett vinnande koncept så är du nästan garanterad vinst. I don't mind. Lamporna och hela köret är riktigt fantastisk design. Wow, jag hade bara velat ha lite mer vegetation och grejer. Okej, det här är ju någonting som kommer att ha något med storyn att göra. Så rider vi här uppe. Där nere har vi... Hej, där borta ser man ju... Fort Pinta. Jag antar att det här är... någon vrakkust av något slag. Att vi har haft någonting som har gått på grund. Så vi rider förbi här. Ooh. Varför har jag ingen musik? Vad har jag ingen musik för? Jag får kolla, har jag någon musik? Jag har ju musiken avstängd. En hemsk öde. Jag hade musiken avstängd, mitt dumma pucko. Ursäkta så mycket, det var... Ibland så får jag sån pip. Jättehögtonligt pip i örat. Det var jättejobbigt. Jag hörde något. Hörde du också? Undersökning. Kvinnande vargen, va? Finare som en hund som är rädd och vilsen. Jag har ingenting. Jo, jag ser det långt där borta. Vilken hassel då. Oj. Det kan vara ganska farligt när det om jag tror att stanna. Det låter som att säga.
Nu undrar vi var de tog vägen. Men vilket ställe alltså. Design team har verkligen jobbat hårt för det här placet, det vill jag säga. Stackars var. Kan vi inte ta det här till häst? Ska vi fortsätta utforska eller ska vi fortsätta i... Vi utforskar. Vi drar! Yeah! En grotta. Kan man komma in hit eller är det? No! Oh. Kölen, vad var det nu då? Denna kusk blir namngiven efter sin kubbiga form som påminner om kölen till ett vikingaskepp. Så nu är vi, jag ska se hur länge vi spelat in, 20 minuter. Inte för dumt ändå att ha lyckats komma upp med ett helt nytt område. Jag ser något där borta i fjärran. Oh! Fiskeboda! Vad har vi här? Vi har... Okej, jag måste se, vad skriver de om misstag? En frodig vildmark känd för sin ständigt gröna skog och röda källvatten. Mycket av marken är skyddad nationalpark, det får man inte hålla med. Låt inte GD och deras eländen sätta sin fot här nu med det. Det verkar som de redan har dock, med tanke på Melvin inte haft storyn. Det är inte den här versionen av storyn, men... vad gör man? Kan vi rida igenom den? Nope. Nej, för det var such a hot idea. Nice animation och riktigt snygg. Område definitivt som kommer att låsas upp senare. Yes. Check. Can't wait to see what's in there though. Så nu börjar vi komma in alltså i själva stan. Oh, vi kan gå in. Södra Mistfall. Skogen och de säger om det. Om än inte lika stora som skogen i norra delen av parken så är där skogen inte mindre vackra. Agreed. Vi går in och kollar vad som finns här när vi utforskar stället. Troligtvis är det TARDIS. Muskänslighet känns väldigt konstigt. Här kommer definitivt något med storm att spela sig, men det är inget vi kan nu. Jag önskar att det här spelet hade som ett spel som jag kommer att göra en review om. Antingen innan den här videon släpps, eller... Ja, troligtvis inte, men kanske efter. Ghost of a Tale. Det är någonting som Star Stable skulle göra. De skulle göra Open World. Det är typ en... Det enda de behöver är en dörranimation och sen att man har laddat in... De laddar in allting. I ram. De laddar in hela spelvärlden i ram när du startar spelet, speciellt när du, ju mer du utforskar, ju mer laddar du in. Så det bara blir en dörranimation och sen går man in så slipper man de här laddskärmarna. Jag tror inte det är så svårt att bli av med. Koras stuga. Hela karaktärdesignen de har gjort, de har verkligen gått in för karaktärerna. Och vad säger vi om det? Ett karrigt landskap i skogen och några bergs... Nej, det var fel. Men... Okej, så vi verkar ha en hel del att utforska här. Men nu fortsätter vi in i stan. Wow. Jag vet inte vilken motor det här spelet, om det är Unity eller vad det är de driver. Nya hästar. Åh, jag känner mig prestad och knipa en. Connemara, det är ju den nyaste också. Kom igen, upp med. Får jag se dig? Ja. Vackra små ljud där. Sen en haflinge där och en mustang, nej. Jo, jag gissade rätt, mustang. Men jag vet. Och sen... Stall. Troligtvis i slutet av videon ska jag nog göra ett hemstall här. Och här så har vi någon. Kit
Short House. Woohoo! Vad står här? Kids Cuddle Cottage. Jag hade inte haft något emot att gå dit. Efter skolan en stund och hänga med de djuren. Okej, så där har vi The Inn. Här har vi Man alltså. Definitely. Finaste stället i spelet. Mest fall. You got it. Ja, vad för två sömn är det? Hopps. Vem gillar inte lite shopping? Okej, så vad har vi? Vi har elegant ridhjälm. Det kallas för en hatt. Lite andra detaljer. Nice. Vi kollar vad vi har här på hovdelen då. Vi har... Nej. Ingenting jag bara sådär direkt slår till med. Vad har vi här borta? Är det här? Det här är normalt hoppen, va? Oh. Accessoarer. Vad har vi? Vi har glasögon. Vi har örhängen. Det har vi aldrig sett i spelet tidigare. Cool. Monokel, jag gillar alltid monokel. Det är eleganta grejer. Jag vet inte, har jag inte en monokel nu? Jo, fast den är rosa, så om jag kunde byta den till den där så hade det varit riktigt fräckt faktiskt. Vi byter, vi kniper den. Yes. Så, nu har vi det snyggt guldmonokel istället, det är stiligt. Det är stiligt, vad är det? Vänta, där nere hade vi någonting också. Vi rinner och glor här nere. Är det här ännu en shop? Ja, det... Där. Okej. Okay. Så här så har vi... Väldigt... Snyggt gjort. Överlag, yes. Yes, yes. Jag gillar det här. Jag gillar det definitivt. Hur mycket kostar det att göra ett sätt att hemstall? För det här kunde bli mitt nya hemplace. Jag har inget emot att hänga här. Dandelstall. Och om vi går in här då. Det är ingen som kan hämta det just nu. That's interesting. Alltså, då kan man... Fast. Lita på mig att jag ska kunna bryta spelet. Lita på mig att jag knäcker det, yes. Vi kan rida eller hämta den här ridan för mig för ett tag. Jag vill inte göra det nu. Jag vill ha det lite som en sån här finish. Men vi går tillbaka och kollar vad storyn säger. För nu har vi ju... Oj, vänta. Vad har vi där inne? Jag vet att jag såg det här tidigare, men okej, om de har gjort någonting här för Jorvik City, då blir jag seriously glad. Vad händer? Du kan här stå in i tunneln med buss. Gå till buss, där har ni väl kort nu och åka till Jorvik City. Come on! Jag tror att de hintar om att de ska släppa Jorvik City. Det är vad jag tror. De hintar om att de ska släppa Jorvik City. Snart 30 minuter och ut till skogen går vi. Synd att vi inte har hört mycket av soundtracket ännu. Oh. Vad är det? Häftigt. Yeah! Ho! Det här var faktiskt... Jag måste bara säga, det här är faktiskt nog det... Vagnskolonvägen. Det här är nog det snyggaste placet som något spel i Star Stable-serien faktiskt har fått åtnjuta. Inte för att tala om vi spelare. Jag har kört Star Stable... Nej, Starshine Legacy 1, 2, kom halvvägs in i 3 innan jag slutade. Jag har inte kört 4. Och jag har kört det här
Troligen för mycket. Troligen för mycket. Oh, vad har vi? Södra Mistfalls Ranger Station. Awesomeness 101. Vad har vi? Elegant, elegant. Yes, yes. Vänta, är det där en sån typ armé liknande? Okej. Samla definitivt i den. Den ska jag ha, den ska jag ha. Ska vi ta den? Ja, nej, vi tar den på Wednesday. Ta den med Star Coins. Jag menar, jag gör ändå inte mycket för mina Star Coins. Så. Även om jag ibland köper en och annan häst, men det är inte så mycket. Vi byter till den, vi byter så till den. Den är permanent nu, den är min permanent. Och sen byter vi även över till min vanliga utstyrsel. Så nu ser man, har man lite bättre prestanda också. Och vad är detta? Det här är ett område som ska släppas, eller vad händer? Tränger in och sätter den, måste den då. Vänta lite, vänta. Vi kollar på kartan, Det kan vara ett nytt område. De säger ju att Jovik City låg här innan de släppte Mistfall. Och med tanke på att den tunneln går in där, så jag tror att de kommer nog släppa något område typ här, där man faktiskt, vi kan strunta i bussarna, vi bara kan rida rakt in i Jovik City. Fast det skulle ta mycket jobb att rendera ut hela det stället, bygga och rendera och hela köret. Så jag förväntar mig kanske, okej, jag hoppas att de släpper någonting i den stilen någon gång nästa år. Det är ingen mening jag hoppas att de skulle göra det nu, för de märks ju definitivt att design är det här, det har de ju händerna fulla på länge. Men kanske någon gång i dang it. Kan hon ge mig min skärbrännare? Skogssekatör? Nej. Ge mig dynamit. Dynamit Harry. Jag är dynamit Harry. Jag kan berätta storyn vad jag gjorde med en av mina mikrotunnlar. Vänta, vad? Nej, yes. I vissa fall så gillar jag faktiskt dödsskärmen. Men vad ser du en Wiley? Var ser någon en varglöja? Jag ser en mossing. Okej, vi kollar vad det är kartan då, varglöjan. Bla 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 bla. Varglöja. Varför måste de göra så här dålig? Okej, om jag får säga det här själv. Jag gillar inte hur de kategoriserar upp det här, för det är nästan till omöjligt att kunna hitta något hela. Ja. Typiskt. Och vi har ingenting där. Så jag har ingen aning om vad de skulle säga vad det är. Och hur kommer jag ner härifrån nu då? Det är hit bort. Sen genom tunnel. Vilket ställe. Vilket döda. Avspärrningar, begränsning. Haha. Jag är inne i det området. Try and stop me. Om vi kan ta bort allt det där crapet så ser det riktigt snyggt ut här inne faktiskt. Vi har varit igång i 33 minuter. Inte så dåligt om man får säga det själv. Och jag tror väl nästan att jag tänker ta och avsluta den här videon alldeles snart. Om inte ännu snällare. Som jag gillar sig. Fråga inte mig, jag gillar bara tyska. Det är ett härligt spår. Kan jag gå in med tislarna här? Japp. Nej, det är ju bara en regering, så jag. Vad kan skada en med några pixlar? Nej, vänta nu. Hoppas det inte var något emot det här bonde.
Här vill jag bo. Högtidligt. Gör mitt hemstall. 25 slantar. Du har nu bytt hemstall. Woo! Hoppas att de får ny design på interiören här då. Ingen ny design. Okej, de har ju julpyntat den. Jag gillar det där som de har satt upp. Det ser lite mer naturligt ut. Och för att fira så uppfinner vi buggar. Det är vad jag kallar att äta på distans. Vad ska du mer få? Ja, du vill ha hovkratsen igen. Kratsa på benet. Okej. Okay. Distansskötsel. GG. Vad ska vi ta nu då? Ska vi ta? Bara för att jag gillar dig. Mustang. Spirit Ninja. Oh, vad slö du var. Men vänta, du kunde inte galoppera, visst. Jag glömde att man kunde galoppera istället. Det var lite vårdslöst. Sen blev det bara lite annan skötsel och sådana grejer då. Och sen spionera på chatten. Jag kan inte missa sig. Privatsäker kille. Jag vet inte, men jag frågasätter det. Vi drar tillbaka ut med you know who, Dragon Lord. Eller Lordy som jag brukar gilla att kalla det. Det här är första gången som jag byter stall faktiskt. Det här är första gången, jag har aldrig bytt stall tidigare. Utan jag har alltid varit, jag har varit i Morland. Ska jag se någon i klubben innan? Nej, bara mig. Ja. Vi rider upp i stan och avslutar spektaklet. Eller, ja, jag kan väl göra så här, jag kan väl också visa upp lite hur det ser ut här inne i nu kommer jag inte på namnet bara för det. Yes, jag glömmer namnet all the time, all the way boys, all the way. I den magiska julmarknaden kan man väl också visa upp design. Till att börja med isen, jättekul. Och sen har vi, ja, byn, vad finns det att visa? Det är väl designat bra, även fast någon som inte firar jul, så... Oops, come on. Och sen har vi de här nöfröna, som hela tiden vill bli hittade. Slackers, säger jag dem. De flyr från arbetet och sen tvingar de någon annan att hitta. Och så nu om vi drar ut här på isen så drifting! Och 100 poäng för snygg drifting går till GV4! Wahoo! Eller som jag börjar kalla mig själv mer och mer, Vine Walker. Så ser ni någon gå under det namnet så är det troligtvis mig. Så länge som vi... Och det är stavat med en 3. Bara så vi vet. Så hittar ni någon som heter Vine Walker så vet ni att det är med största säkerhet mig som sitter bakom det namnet. Eller någon som vill ha roligt och försöka driva med en, men med tanke på att jag är en väldigt liten internetperson, bara en sån där umgänglig grej, så tror jag inte ni hittar mig nog mer på spel i så fall. Och en long drift, det här är en riktig long drifting nu här, och ska det bli en epic, ska det... Ja, där passerade vi, nu blev det en epic drift. Woo!
alltså, synd att de inte har det här någonstans i... Jo, vänta, vi har ju det på is... Gömda Dinodalen har vi ju. Fast de ska lägga in den här texturen i det också. Och sen med det där, det är riktigt snyggt. Och här har vi någon då som har... Jag kan ju visa er hur man... En av minigames. Leveransnisse Grugel. Så, då ska vi då plocka upp alla de här lådorna. Han har tappat. Och... Där. Så då drar den iväg i full galopp. Och brukar huvudet för en halv sekund så har du dem inom några sekunder. Så. Drifting! Ska jag sätta lite? Ja, vi sätter lite ljudeffekter. You slacker! Som ni såg där, de där små sakerna, de flyr hela tiden från dem. Det är typ 3-4 varje gång. Fast jag måste säga, jag älskar hur de har gjort med dynamiken, eller mekaniken här. Att man nästan, att man kan rida i sidled. Sådär ja. Jag gillar det, det är något jag verkligen uppskattar. Jag trodde vi hade bränt upp alla efter det senaste missödet. Weed. Okej, det här är bara obligatoriskt. We didn't start the fire. It was always burning since the world returned. So we didn't start the fire. Da-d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 a. We didn't start the fire. Da-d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 a
hade gjort den. Dang it! Ah, surt, surt, surt. Mög, mög, mög. Well, vi återgår. Så var vi redan på väg. Det är någonting som står stabil har som är väldigt intressant grej. Det är att bara kan bli något som BOOM! Flyger all världens väg. Det är lite roligt faktiskt. Ja. Vi har varit igång i 42 minuter och 21 sekunder. Så vi rider bara vidare. Men jag tackar er väldigt mycket för att ha hängt med hela den här tiden. Och även nu kommentera även om ni gillade. Om jag ska dra det engelska eller om jag ska fortsätta på svenska. Det är bara att kommentera. Spamma inte kommentarerna men kommentera hur to your heart's desire. Oj! En NPC som är ute och vandrar. Jaha, ha så kul. Jag blir lite distraherad. Oh, look, a distraction! Ja, kommentera om ni vad ni tycker och om jag missar något eller vad ni själva tycker om det här. Om jag kommer till mistfall vad ni tycker är det snyggt eller avsky ni det. Säg vad ni tycker. Och det här är JV4 eller Minewalker i samarbete med Dragon Lord som tackar er för att ha varit med och önskar er en fortsatt bra dag. Sayonara.